Okej tjejer, ni har precis tagit emot stipendiet som Ajax-stipendiater. Hur känns det här? Det känns jättebra verkligen. Det har varit många sökande och att man blir utvald är ganska otroligt tycker jag. När fick ni reda på att det var ni som skulle ta emot de här stipendierna? Det fick vi veta cirka 3 veckor sedan. Och för min del så kom Hasse utspringande i stallet i badshorts joggandes i stallgången och skrek grattis Sofie, du har fått en stipendie. Så det var en väldig upplevelse och ja, det var helt fantastiskt att få veta det. Och vad planerar ni nu att göra? Jag åker tillbaka till Anki igen så ska jag ju träna där. Och så får se hur bra det går. Det kommer nog bli bra, speciellt med de här pengarna så kan man göra rätt mycket. Och du? Ja, fortsätt hos Hasse. Träna och tävla och få rutin och erfarenhet och rida många hästar. Det är med andra ord ni som kommer utmana de här Grand Prix-ryttarna som vi ser här inne. Det är väl det som är hoppet i alla fall. Och när kan vi tänka oss att det blir? Ja, det vet vi inte. Jag har precis debuterat Grand Prix så jag hoppas att ja, det blir bättre och bättre och så småningom får rida här i Falsterbo. Stort grattis tjejer. Tack snälla. Tack så mycket.